Och det enda jag kan tänka på är att jag måste komma nära henne på något sätt. Men samtidigt är stämningen så här... Man vet inte riktigt om det är, hon är mest intresserad av mig eller av min kompis. Så i alla fall så lägger jag mitt ben mot hennes. Jag är så nervös så här, jag skakar. Och så lägger hon sin hand på mitt knä. Bara helt lätt. Jag blir helt lugn. Och sen är det som att allt som händer efter det är bara helt självklart.